Idag tänkte jag prata lite grann om känslor. Känslor från en tjockis. Hej allihopa och välkomna till vloggen idag. Virgas heter jag. Alltså, det här kommer bli en liten kortisvlogg. Jag ska inte hålla på och tjata så länge. Jag ville bara... Det är en fin dag idag. Solen skiner och... Jäklar, fan. Gå inte och kolla ens en gång. Så mycket skiner den. Det är Sveriges nationaldag idag. Grattis Sverige. Hur känns det? Hur känns det där ute? En dag som denna vill jag ta tillfället i akt och säga att jag är en stolt svensk. Och varför är du en stolt svensk? Jo, bland annat för Sverige har klarat sig utan krig väldigt, väldigt länge. Vi var en krigsnation för väldigt länge sedan, men det var väldigt länge sedan. Så att vi har inte de här krigsproblemen som andra länder har, och det tycker jag vi ska vara stolta över, faktiskt. Tycker också vi ska vara stolta över att vi har... Vad ringer du för? Ja. Fan. Hej. Jag är inte stolt för att vara så jävla glömsk att jag glömmer nycklarna. Jag är också väldigt stolt för att vi har ett relativt, eller ja, väldigt öppet samhälle där man får ge sina åsikter, tycka till om saker och ting. Vår media är också relativt öppen, fast den har ju sina svarta sidor också. Men jag menar, om man jämför med andra länder så är det som natt och dag. Sverige har ett väldigt öppet samhälle och väldigt tolerant samhälle, och det är jag väldigt stolt över. En annan sak som jag också är väldigt stolt över i Sverige, det är att vi hjälper väldigt mycket människor som har det svårare än oss. Vi tar in dem till vårt land, vi hjälper dem på plats. Vi är väldigt hjälpsamma, och det är jag väldigt stolt över att vi är i Sverige. Visst, det ger lite problem på vissa sätt, och jag menar, det är sånt som vi måste försöka lösa. Men jag tycker ändå inte att man liksom ska sluta hjälpa folk, för att det tror jag, då blir det bara fel. Utan jag tycker vi ska fortsätta vara hjälpsamma och hjälpa folk. Men vi ska lösa de problemen vi har. Men jag är stolt för att Sverige hjälper så pass mycket som vi gör. På många olika sätt. Många människor. Så det är väl de sakerna som gör att jag känner att jag är en stolt svensk. De största, eller inte en av de största anledningarna, men en jättestor anledning till att jag tycker att det är så skönt att bo i Sverige. Det är faktiskt att vi har nästan inga farliga djur här i Sverige. För ett tag sedan så kollade jag väldigt mycket på naturfilmer och sånt. Och framförallt sådana här farliga djur, giftiga spindlar, giftiga ormar och grejer. Och jag såg en dokumentär, jag tror det var han krokodiljägaren eller vad det var, som hade om farliga djur i Australien. Och han hade visade någon spindel. Och det var den typ den farligaste, giftigaste spindeln i världen. Han berättade var den fanns någonstans. Den fanns, tycker om att krypa in i skor, under mattor, i sängen, i badrummet, soporna, överallt liksom där människor är, tyckte den om att vara. Sen visade han en karta på var i Australien den här fanns. Och hela kartan var alldeles röd, förutom en liten bit. Jag tror det var Tasmanien eller någonting, som inte hade den här spindeln. Överallt annat fanns den. Och då kände jag, fan vad skönt att bo i Sverige alltså. Fy fan vad skönt. Tänk att ha jävla giftiga spindlar omkring sig hela tiden alltså. Eller djur överhuvudtaget. Jag avskyr saker som kan döda en. Ja, det fattar jag med det. Ni får en bra söndag. Söndag? Fan snackar jag om. Ni får en bra Sveriges nationaldag, så ses vi på fredag. Okej? Okay? Hej då. Så här gör du för att nominera Jurgas till årets vlogger på Veckorevyns Blog Awards. Du går in på veckorevyn.se. När du har kommit in dit så scrollar du ner lite grann, så kommer du se en bild som heter Blog Awards. Du scrollar ner förbi alla kategorier som finns. Längst ner så kan du nominera. Jag vill nominera följande bloggare till Blog Awards. Du skriver Jurgas. Adress till bloggen, du skriver http, ja, ni kan det där, youtube.com/jurgnet3. Sedan är det dags för en motivering. Här kan du skriva i stort sett vad som helst. Ja, glöm inte att välja kategori också, årets blogger. Här kan du skriva en motivering till varför du tycker att jag ska vinna
Vlog Awards. Så det är bara att skriva någonting där som får en bra motivering. Man kan säkert vinna någonting också, du misstänker. Ja, sen så skriver du i den här lilla koden som är där nere och se till att du har skillnad på stora och små bokstäver. Sen klickar du på skicka och whips, så är det klart. Tack för att du nominerar mig. Glöm inte att prenumerera på Jyrgas, annars börjar vi spela på nytt i GQ.